Tydligen är liksom forskarna som tittar närmare på saken ganska överens om att från början är The Liverbird bara en dåligt ritad örn. Det var alltså försökte producera en örn och det blev bara en rutten teckning. Men ändå så har de liksom byggt vidare på den. Och sen har det då tydligen gradvis över tid kommit att antas föreställa någon typ av korsning mellan den här usla örnen och en skarv. För skarvarna, de finns det gott om runt Liverpool ut mot Irländska sjön. Skarvar kan tydligen av ja, för mig är en oklar anledning lokalt refereras till som levers. Och från lever är det inte så långt till liver och the liver bird. Så kopplingen är då det här smeknamnet på skarven.